han pushar dig nu, han pushar dig nu. Får den ner, det dör han i den, tror jag. Han står uppe med tre över. Han är bak tre. Ja, jag såg den. Han är i dag. Fan, han fortsatt. Så får du ta den. Tog damas ja, tre. Han sprang vacken, han sprang vacken. Jag vill ha noka. Jag räcker inte att rädda det. Det nej, nej, nej. Där är 3-4 stycken. Ja, det är på jaktat här, Jansson. Pass det, pass det, pass det. Det är på höger sida. En är det. Där är bra. Och en till så är på jaktat här. Får han upp? Han springer ner till höger, höger, höger. Han går där. Där är. Fy fan, och nu är det en till där. Han är i backen. Nej, nu. Nej, jag tog, fick ju till. Och var det insta? Ja. Ja, spring.